positivt. Man går ute med min lilla vovve i snö. Fy fan alltså. Och man går i såna här foppisar. Det är fan inte mysigt alltså. Nej, det är det fan inte. Jag blir galen, vet ni det? Jag blir galen. Vet ni varför? Vet ni varför? Om man ser, man kanske inte ser det där. Men jag får snö i alla fall. Och jag har bara skjutit i dem. Det är inte skönt överhuvudtaget. Fast man ska inte klaga. Vintern är snart över. Eller, kanske. Jag, mina tår fryser till is. Men hunden måste ut. Jag är snäll. Ja. Det var allt från Elin. Vi ses. Oj, mina skor sitter här. Så såg de ut. Oh, jag fick som en jävla ås. Men min hund. Hon är päls. Så hon är ganska varmt och skönt. Tror jag. Eller, ja, vänta. Nu ska jag in och värma mig. Vi ses.